Hej och välkomna till denna föreläsning vi spelat in för er just på grund av det här rådande situationen vi har i samhället. Jag heter Kenan Aslanovic och jag pluggar på HLK och läser till förskollärare. HLK står för? Högskolan för lärande och kommunikation. Mitt namn är Felix, jag pluggar maskiningenjör här på Tekniska högskolan. Och som sagt, bara för att vi inte har möjlighet att komma ut och träffa er så tänkte vi att varför inte spela en film så vi faktiskt kan få ge lite information ändå. Eller? Ja, det är jättebra. Varsågod, vi får prata. Vi börjar presentera lite skolan, hur den ser ut idag. Vi har ju 4 fackhögskolor. Så vi har, som nämnt tidigare, Högskolan för lärande och kommunikation, Tekniska högskolan. Amen. Och så har vi GIBS som står för International Business School. Och så har vi Hälsohögskolan. Utav allt det så är vi cirka 12 000 studenter. Där vi har 2200 som är internationella studenter. Ja, typ 80 program. Man kan läsa det mesta här. På en relativt liten skola. Väldigt tight. Mitt inne i stan. Som är helt fantastiskt. Precis. Ja, som vi sa. Campus ligger verkligen mitt inne i stan. Man hittar allt här. Massa fik. Bara hängområden. Allting egentligen centrum. Jättestort bibliotek i mitten som blir liksom knutpunkten för alltihop. Så skolan är väldigt tajt, väldigt trevlig. Det är en väldigt öppen miljö. Alla möts, träffas överallt. Ja. Och det som heter skolan har att erbjuda har vi stan. Ja. För stan ligger, campus ligger mitt i stan. Så har du inte någon restaurang här, har du inte något fik här eller har du inte en bok här på biblioteket finns det ett bibliotek i stan. Så det finns mycket att erbjuda, vilket jag personligen tycker är väldigt attraktivt med Jönköping. Jag tror det är svårt att inte hitta en bok på det biblioteket, men det är en annan femma. Vad vet jag. Vi erbjuder utbildningar från allt från den grundnivån och då är det vanliga program, men vi har även förutbildningar som till exempel tekniskt basår och tekniskt bastermin. Vi kommer gå in lite mer på det sen, berätta om det. Men vi har på alla möjliga nivåer, vi har även på forskarnivåer, vi har avancerad nivå, så du kan egentligen läsa hur mycket du vill här. Och även yrkeshögskolan. Det har vi också. Det har vi börjat fokusera på lite mer här på JU med yrkeshögskolan och massa yrkesutbildningar, men det kommer vi till lite senare. Så vi börjar med första fackhögskolan, Hälsohögskolan. Hälsa finns i namnet, så det är grunden till det. Jobbar allting med som har med kroppen att göra, människan att göra. Sjuksköterska, ortopedingenjör, socionomer, några program för att nämna dem. Nästa fackhögskola är den skolan jag pluggar på då, Högskolan för lärande och kommunikation. Och där har vi i grunden pedagogik. Det är massa lärandeprogram, allting från förskollärare upp till gymnasielärare. Och dessutom har vi lite media och kommunikation, HR, globala studier och lite liknande program. Sen har vi den skolan som jag går på, som heter Tekniska högskolan. Och det är en skola som ger utbildningar inom civilingenjör, högskoleingenjör och även andra tekniska utbildningar. Här finns även en förutbildning för om man inte har den behörighet för att komma in på ingenjörsutbildningar. Så finns det en förtermin eller ett förår. Ett tekniskt bastermin eller ett tekniskt basår. Och sen så har vi våran internationella business school, Handelshögskolan. Där man kan läsa mycket utbildningar som är lite mer internationaliserat. Men vi har civilekonomisk utbildning, vad jag skulle säga. Och sen har vi helt vanliga egentligen ekonomiutbildningar också. Men också vissa med lite twist. Mest har läst på engelska där. Det skulle jag säga. Ja. Och som du läst på engelska innebär att vi fokuserar mycket på internationella studenter och internationella studier. Och utbildningarna här på JU erbjuder att kunna studera utomlands. Och vi har det på nästan alla kontinenter, va? Ja. Och hur många partneruniversitet som helst. Och man blir erbjuden då att få studera en kurs utomlands. Eller så kan man ju göra sin praktik på vissa utbildningar också. På de tekniska kan man göra det på vårt internationella campus. Som finns lite på lite ordort. Och där är det, du blir erbjuden CSN. Precis som du skulle om du skulle studera här hemma. Och du får möjligheten att få bo i ett annat land. Få lära dig ny kultur. Och även skapa kontakter. Och bygga ett nätverk. Absolut, det är någonting helt, någonting outstanding. Sen är vi så här, Jönköping är en skola som liksom andas entreprenörskap skulle jag säga. Det finns väldigt mycket, nästan varje år startar ungefär 70 företag av studenter. Små till stora olika bolag.
Vi har ett stort samarbete med Science Park som ligger precis bredvid oss, där man kan få hjälp med startups. Man får ett väldigt nära samarbete med partneruniversitet via praktiken och NFK vi har. Eller VFU heter det, men man kommer nära yrkeslivet och nära där man ska göra framtiden väldigt snabbt och väldigt, väldigt, väldigt lätt. Så det andas verkligen nyskapande skulle jag säga på den här skolan. Yrkeshögskolan då, vi har några program som man kan studera väldigt utplacerat runt om i länet. Inte bara här på plats i Enköping, utan vi har lite olika städer. Vi har som Värnamo, Nässjö, Ljungby bland annat. Vanliga intensiva program för att kunna få en liten kompensation i yrkeslivet. För de som inte känner att de är redo för att studera på en längre tid. Jag kommer ut lite snabbare, lite mer praktiska arm egentligen. Verkligen. Det kanske inte vi är helt bäst personer att prata om. men lite mer praktiska, gå in och kolla på dem. Nu kommer det där roligaste, studentlivet. Det som faktiskt är roligt. Största anledningen till varför vi valde Jönköping egentligen. En av dem, definitivt. Verkligen. Vad ska man börja ens? Ja, det är en helt annan fråga. Alltså, du har ju allt från hur campus ser ut, hur lätt det är att vara ett gym, nästan direkt på campus, med en stor campusarena, en stor bollhall. Bollhall, idrottshall. Ja. Till kåren så finns det olika kaféer, till akademin, till hur stan tycker om studenter. Alltså, det är outstanding, tror jag. Och till er som undrar vad akademin är, det är Sveriges största studentklubb. Och sen har vi för övrigt Europas bästa insback. Det också. Inte det heller glömma. Att glömma bort helt dåligt. Men allting finns här, man kan göra så otroligt mycket. Jag var med i Edit, som är en skoltidning, och har gett ut 2 nummer hittills, som jag var med och startade upp den. Vi är studentambassadörer som åker runt och pratar, för jag kan prata mer, nu kan vi inte göra det, men prata med folk. Precis. Det finns verkligen möjligheter att göra. Det är så mycket att göra, det verkligen. När jag började plugga här så tänkte jag, ja men, jag ska komma hit, studera, gå hem, få examen och det är färdig. Men nu, efter att ha varit här nu inne på min 4:e termin, så inser jag, alltså det här är ju ett kapitel i livet som man verkligen ska ta vara på, tycker jag. Att inte bara plugga, utan att få vara engagerad i skolan och representera något mer än bara mitt program. Det är en stor anledning till varför jag valde att göra det här. Men så är det. Men du är ju ändå här från närområdet, jag är från Örebro från början. Och bara komma ner, jag hade ingen bild över Jönköping och verkligen har blivit hemma nu. Apropå hemma, studentbostäder. Det. Ja, vad kan man tänka på? Har du något tips? Har du något tips för hur du ska lyckas med det? Börja med att ställa sig i studentkö idag. Även om du inte ska söka till hösten, även om det inte är relevant för dig, ställ dig i kö. För att det räknas för varje dag. Du behöver vara inne en gång i månaden, eller va? Nej, var 6:e månad. Men var inne en gång i månaden lika bra? Lika bra att vara inne varje månad. Och du samlar du samlar dagar för varje dag du är med, och du ökar köplatserna. Så om du inte söker till hösten, tänk dig om du ska söka nästa höst, då är du uppe i 500-600 poäng då, över den tiden. Och då får man ganska lätt lägenhet. Absolut. Och så studbo.se. Studbo.se. Det är det vi har. Annars är det blocket man söker på, möjligtvis. Jag gjorde så att jag fick kontakt genom att jag skrev till HSB och HSB. Jag hade tur, fick en ny produktion, ny lägenhet. Så det går, finns olika vägar. Jag tror också om du går in på ju.se/bostad så får du lite tips hur man kan söka också. Så du går in och kollar. Bara studentlivet allmänt, hur är det att plugga? Liksom? Alltså, det är ju väldigt annorlunda än att plugga på gymnasiet skulle jag säga. Det är någonting helt nytt. Verkligen, det jag tycker är så skönt. Jag menar, vi har så mycket egen studie, så mycket egen tid. Jag menar, man kan välja hur man ska lägga upp det. Och det är inte på samma sätt som det var på gymnasiet. Där var du tvungen att få vara närvarande för att få CSN. Men här gäller det att du är godkänd för att få CSN. Så närvaron, den räknas inte. Och det tycker jag är väldigt skönt. Inte för att man inte ska vara närvarande, men att du kan lägga upp dina studier lite på ditt sätt. Och sen är det här man inte har 1000 saker att göra samtidigt. Ni har ju 3 kurser. Men vi på HLK, vi läser en kurs i taget. Så tänkte jag att du bara har en sak att fokusera på hela tiden. Jämfört med gymnasiet där du kan ha kanske 2 prov, läxor och lite inlämning på en och samma vecka. Så det kan jag tycka är väldigt skönt. Men det är också, det är ett stort eget ansvar. Men jag tror mycket på att är du bara motiverad när du pluggar så kommer det vara fantastiskt. Du kommer så jäkla roligt studentliv i Jönköping. Så att allting finns. Och visst, man kan chatta med oss, eller hur? Verkligen. Fram till sista ansökningsdag typ. Vi finns på JU-chatten. Om ni går in på hemsidan så finns vi nere i hörnet. Där kan man gå in och där kommer det vara någon tillgänglig som kan prata med er. Om ni har några frågor. Annars går det alltid bara ta kontakt med sociala medier, Jönköping University. Ta kontakt med oss på något sätt så kan vi hjälpa. Och vi hoppas att vi ses i höst. Ja, precis. Och skulle det vara så att vi kanske kan klippa in våran mail här till oss studentambassadörer. Absolut. Så kan ni skriva frågor till oss
Och så kan vi antingen svara på dem eller skicka dem vidare till någon som kan svara på absolut frågorna. Ja. Säger så. Ja. Vi ses i höst. Hoppas jag. Snyggt. Tack.